All right då. Ny video. Idag tränar jag med Herman. Vi ska köra lite push. Får liksom inte... Nej, alltså det är för big. Alltså det är kött alltså. Men det är... Hålla den här stretchen känner jag. Och sen verkligen hålla en core. Jag vet inte om jag vill skylla på kalorierna. Det kanske jag inte ska göra. Ha? Vill man skylla på att man är på det? Nej, ska... Nej, men ska vi köra en drop? Ja, det är lugnt. Fan glute spread håller jag på att säga. Om man var svag i så kommer du ändå köra mer än vad jag kör. Det är så här... kanske inte idag. Ja. Too big. Där ja. 3, vakom nu. Ser det ut som att han är på bulk? I kameran. Jag skulle säga att det ser ut som att han är... Bus eller godis? Bus eller def. På Malkas där har vi kört några gånger. Men det var länge sedan nu. Och nu var det ett tag sedan vi även körde. Så fan, vi körde väl typ nästan. Var det typ push senast vi körde? Eller var det rygg? Jag kommer fan inte ihåg det. Så det kanske var rygg. På Eli. Ja. Gym, ja, men precis. Men då var det push. Och rygg innan. Ja. Nej, så att nu är det dags igen. Alltså, det brukar ta lite tid ibland med mellanåt. Men det är alltid lika kul. Och det, vet, så här, det är som en bara det har gått en dag liksom. Där varje gång. Alltså så här. Ja. Alltså. Vi har kört länge med innan. Så ja, det blir inget konstigt. Nej, exakt. Exakt. Det är bara som att trycka på play igen liksom, så kör man. Så ja, men vi ska väl dra till gymmet. Bara dricka lite pre-workout. Här man sitter här med Tropical. Jag har Blue Raspberry från Eton då. Så bara sippa den och sen så drar vi. Så gillar att subscriba så säger vi så. Ja, det första övningen lite pektik då. Så det står jag 3 set. Nothing crazy liksom som jag brukar säga. Böj mycket armbågsleden. Och sen verkligen sträck ut oss som min press. Och sen bröst upp mycket så att brösten också pekar längst fram i rörelsen, inte axlarna som inte är här, utan vi är här. Och sen bara boom. Vid alla tider så får ni större pecs än fucking Superman eller till och med kanske. Ja, vi säger så. Kom igen. Bra. Det är ju lätt. Kom med. Bra. Kom med. Mer. En till. Kom med. Där ja, en lite. Och sen håll emot. Bra. Nej, där var det fan inte mer att hämta. Fast jag brukar ju köra kabel innan, men... Det roliga är att du är så jävla stark i det, så att det är så här... Jag kommer vara svag i det, så kommer du ändå köra mer än vad jag kör. Det är så här... kanske inte idag. Ja. Det är tur det är inte spännande roll. Det är tur det är inte spännande roll. Så länge man blir grov så är det nice. Easy, kom nu. Ja. Bra reps, kom nu. För lätt ju. Ja, det här är fucking uppvärmning ju. Ja, det är lite... Med grenet. Kom nu. Det får bli ett höggreps. Kom nu. Nu börjar det brinna. Kom nu. Minst fem till. Ja, nu kör vi. Nu är vi igång. En till. Kom nu, en till. Ja. Bra. Ja, men det var dock för lätt. Jag menar, om du löste det där så lätt. Ja, du löste ta... det där så sett. Jag kör samma vikt på näst. Jag tänkte nästan att du kan höja. Jag tror du kan höja typ till 95 eller 100. Usch, du, så att det här blir som ett rörs. Ja. Mellan 5 och 8 på alla övningar. För mig är det så här. Borde på så stora som mina pecs är, makes it no sense att jag inte har mer styrka i dem. Men det är nog nice tror jag. För jag vill någonstans tro att mindre risk för skada också. Alltså jag med återhämtningen är ju typ dubbelt så snabb. Ja, för att man inte kör lite. Jag kör så lite. Ja, du menar så är lågrepsen, ja. Och det är bara 1-2 set. Yeah. All right, så nu kör vi 2 set till här, sen går vi och kör i smitten där. Så det får ni se nästa. Yeah, hur fan. Men jag tänker att, och som sagt, här är 2 set. Men alltså, känner du att du är så jävla varm, kör Linne. Alltså, det är bara show alltså. Ja, men det är det jag bara tänker. Det känns på pengar. Ja, men vi kör värma upp lite. Grejen är att med våra, nu ska jag inte vara sån, men alltså vi, om man kör lite så här, du vet så. Ja, du gör. Men ska den vara, den ska nog fram. Ja,
Men grejen att man får så jävla av att man måste spreada benen så här jäkla mycket, så kommer man kommer få sån jäkla kramp. Nej, inte kramp, men man kommer få sån jäkla, man sitter fan klistrat här. Ja, du vet du rör dig ingenstans liksom. Du måste bara lägga dock en 25 bakom för att jag har fan skickat den här bakåt som en jävla katapult liksom. Men du vet, jag sitter ju och kör så här när jag vet att jag körde smitt. För att liksom verkligen överdrivet brösta upp. Liksom tänker jag liksom, alltså så här, jag får upp bröstet så jävla mycket högre än axlarna här. Så här känner jag bara i upper chest. Det är bra, ja, här är perfekt för mig alltså. If it's good enough for you, it's good enough for me. All right, ska jag lägga bak lite så här. Jag kör bara ett, nu har jag mycket på mig. Yeah, men jag tror de hör lite genom min. Men när vi ska köra sen så, det blir bra tugg liksom. Yeah, här får fan glute spread, håller jag på att säga. Alltså. Too big. Issues när man är för big. Oh, jävlar vad lätt. Nej. Men jag vet inte mycket man ser det. Ser det ut som att han är på bulk? I kameran. Jag skulle säga att det ser ut som att han är nästan deffat färdigt. All right. Ja, easy. Snyggt. Tre, bakom nu. Fyra. Ja, jag är med dig. Hela vägen, hela vägen. Ja! Snyggt. Ja, det var ju tur i B5 då. Det är perfekt ju. Ska vi se om du kommer ut här. Ja, han heter Big Herm av en anledning. Det är så enkelt där liksom. Kom med. Det är bra. Nu ska du. Kom igen. Han droppar fan tian alltså, på sidan för jag droppset. Jävlar alltså, man är ovan alltså. Där ja. Bra. Där ja. Kom igen. Kom igen, upp. Där ja. Jävlar, så här får man tappa ett säng, känner man i kyrkan alltså. Helvete ova. Det känns dock asmycket pexen, men det är också så här att, fan, men jag tror inte ens jag, den här rutningen kör nog inte jag när jag. Det roliga är att det här är en ganska hög incline. Och sen är det även lika mycket vikt som jag körde på off-season på första. Ja, det säger ju lite. Jag har kört pektik innan. Jag ska testa. Ja, du vet, man glömmer bort, man är lite lätt i nusion. Ja, yeah, kom nu. Ja, snyggt han. Snyggt. Bra reps. Ja. Mer, mata på nu, kom nu. Bra, ja. Ja, det är ingenting ju, kom nu. Ja, jag är med dig. Ner. Snyggt. Jag vet inte om jag vill skylla på kalorierna, det kanske jag inte ska göra. Ha? Vill man skylla på att man är på death? Nej, jag ska. Det kan man ju. Nej, men skämt sig då. No excuses, det är bara att köta på liksom. Sen brukar du inte köra. Nej, smitt, så. Brukar du köra smitt först då? Ja, jag kör ju smitt. Ja, du är lite starkare är än de flesta. Om det är lite så. Skillnad. Kom igen nu. 10. Kom igen. Bra, kom igen. Där, kom igen. Där ja. Bra. Oh my god. Jesus, det var fan. Fan, jag kände asmycket lower där, som att man liksom verkligen bara... Ja, jag vet. Det är den också, det blir lite så här... Det blir lite annat content. Det är fan typ en enda som jag... Ja, det är fler som har föräldrar, men alltså som lägger ut menar jag. Det är typ sant. Ingen som gör det. Right. Huh.
action. Bra. Nu kan jag köra lite tyngre. Ah, ja, skit. Easy. Snyggt! Ja! Kom nu! Två till. Du har lätt femma, kom nu. Ja! Jag kör lite, så jag kör en droppis. Nej, det är lugnt. Jag fan tur jag gjorde, som vi sa, 64 armben och 7 reps. Ja. Pisslätt ju. Är det vanligt? Kör vi samma back-off då. Kommer nu hemma. Ja, ja. Nu börjar det bränna. Kommer nu. Yeah. En till, en till. Ja. Yeah. Skitbra. Hålla den i stretchen känner jag. Och sen verkligen hålla en core. Det är sant. Ja, ibland undrar jag alltså. Det hade varit kul om det kommer på kameran. Nej, det var tungt. Bra. Nej, fy fan. Jag var så jäkla... Vad är det för märke på dina... Va? Vad är det för märke på dem? Jag vet. Du har ju två ju. På din. Ja, jag vet. Jag har bara en. Jaha. Det kanske är med Ödlo. Jag vet inte vad det är för märke. Men jag köpte dem på gymgrossisten. Nej, nej. Jag kan kolla vad jag köpte dem. För mina är ju, det står ju på vad det är för märke på mina. Jag får nog kolla. För jag köpte ju jag dem när kolla du... historiken på mailen där. Så för... just den här. Att man inte har fram mig liksom verkligen. Som att du gör en kontraktion för rygg. Mm. Ska vi se här. Det känns lite risigt men det. Ja, nej men alltså. Kan bli bättre. Det är liksom så här. Det är honest mistake liksom. Om man nu ska kalla det misstag, men liksom det går alltid att göra bättre liksom. Så att man känner mer. Precis. Vet, jag vet att du är starkare än så det är mer bara... Rent, jag är rätt död. Ja, jo men ändå. Men jag kan ju göra det bättre. Liksom, du där, kan ju en verkligen liksom kompressionen här liksom. Och sen är du en bit ja, men det blir ju mer naturligt när du har... Den är så jävla fin. Jag gillar den här övningen alltså. Den är skön alltså. Det är mycket potential i att kunna köra tungt. Men ändå har bra utförande. Fin 20. Det här är mycket bättre. Ser du? Där har vi det. Ja, där har vi det. Han har det. Snyggt hemma. Testar vi då.
Kom igen nu. Mata på nu. Ja. Är det... Kändes det bättre eller? Ja. Härligt. Definitivt. Jag har aldrig kört overhead med den där. Nej, men det enda jag brukar tänka, alltså grejen som jag märker mycket, man vill ju lätt fram med armbågarna, då känner jag det jättemycket. Så. Men även om man är utåt, men det är just att bara hålla bak armbågarna ja, som att de är en rak linje. Så det är bara, tänkte liksom att greppet liksom, ja, nu förklarar jag mycket. Ja, jag fattar. Men liksom bara att greppet kommer så långt bak och sen bara driver upp. Istället för att det kommer framåt så här, så känner du armbågarna. Men hålla liksom armbågarna i en rak position. Som en, och så man låter vikten röra sig bakåt. Skullcrusher sitter eller ja, french press. Exakt, det är bara skullcrusher eller french press liksom. Och så bara, det är bra för då kan jag kolla i spegeln. Nu är ja, här ser man ju också spegeln. Så har alltid armbågarna låsta runt armbågarna. Bara låsta mig i samma position. Och sen bara jobba bak med händerna liksom. Absolut. Sådär ja. Nej, men du kan köra lite lightweight så jag vet exakt vad jag ska ha för vikt här. Det är bra. Jag ska lägga på lite mer utöver det. För jag gjorde fan 15 reps senast på den vikten som jag höjde för. Till. Det enklaste är att bara ta ett monohydrat. Ja. Ska du vara riktigt optimal? Alltså, köp Crea Pure då. Ja. Och har du problem med magen, köp HCL. Ja. För då är det en salt molekyl bundet till och då är det inte jobbigt för magen. Men... Gör det bara enkelt så här. Alltså bara köp kreatin och sen bara monohydrat som du säger. Det är ju det som är behöver inte vara crazy. Mest forskat på så. Yeah. Och nej, man tappar inte håret. Nej, det kan vara lugn. Fan jävla kuk. Fick ni med lite sånt. Det var fan bra vikt för engelska. Det var... Inom 68 när jag... Annars lägger på 12-15, men då var det två plattor lättare. Får liksom inte... Nej, alltså det är för pigg. Alltså, det är kött alltså, men det är... Det är... Jag känner bara i triceps dock. Ja, kör vi. Kommer ni här med. Easy. Så jävligt bra ut. Kommer du? Ja! Ja. Ja, ja, men jag brinner upp. Ja, men mitt jag fall... Jag blir lite för tjockt med. Men det är också det, jag har ju kräft som hela tiden, så jag är typ van med att det skulle vara så. Jag... Ja, det får bli snaggen alltså. Ja. Yeah. Du kommer ju fan gå runt som Bane om du skulle ha på dig skottsäker väst som du snackade om innan. Yeah. Och sen runt där bara... Med en jävla mask bara... I was born in the dark. Vi får se. Nästa Halloween. Ja, nästa Halloween, ja. Yeah. Yeah, fy fan. Då ska jag ha, om jag har längre hår, då ska jag fan vara Jokern, fast big. Och så kommer du som Bane där. Det hade varit den då. Det har varit en kombo alltså. Då hade det fan skrämt livet på var varannan jävel. Bus eller godis? Bus eller death.